sprinter innan han öppnar. De är väg i Teton Chebro Park Sprint Championship 2016. Sist i väg, nummer 5, Rio Danoite, snabbast ut. 7, Spike Space, som dock svaras upp invändigt av 3 Old Fashioned. 3 Old Fashioned till ledningen, utvändigt 7, Spike Space. Sen är det 9 Proud Possibility som finns som 3. Som 4 i andra spår, 4 Ambience. Invändigt om den som 5, 1 Brownie. 6-8 Easy Road. De har gått in i böjen. Längre bak i fältet då, invändigt vid rail går 2 Mr. David. Utvändigt om den 5 Rio Danoite. Utvändigt om den 6 Saving Kenny ut i tredje som avslutar. 3 Old Fashioned leder fortfarande. En halv längd mot 7 Spike Space som nu närmar sig mer och mer. I ryggen sitter ett Brownie. 2 Mr. David köker vid rail. 4 Ambience i mitten av banan. Utvändigt av den 9 Proud Possibility längst ut. 8 Easy Road. 7 Spike Space går väldigt bra. 3 Old Fashioned försöker försvara sig. Vid rail går nummer 1 Brownie. Men just nu 7 Spike Space. 3 Old Fashioned. Här kommer 8 Easy Road. 4 Ambience försöker göra 9 Proud Possibility. Men det är 8 Easy Road som går väldigt snabbt för Nelson de Sousa. 8 Easy Road vinner till slut bekvämt. 8-7-4 preliminärt.